Nu ska vi till Polen och till den by där en robot slog ner igår och dödade två personer. Natalia Kasmierska, du är på plats där i Chevodov som då ligger nära den ukrainska gränsen. Vad händer hos dig just nu? Ja, jag står här precis vid avspärrningarna i det här lilla samhället och här bakom mig så åker hela tiden räddningstjänst, polisbilar och gränspolis och även civila bilar fram och tillbaka mot det här mörkret. Bakom där någonstans har ju den här roboten, raketen, slagit ner och dödat två bybor som många här känner. Det är ett litet samhälle som är i sorg idag. Mm. Var mer exakt slog den här roboten ner? Vet vi det? Nej, alltså det är ju avspärrat, huvudgatan här som jag står vid. Det är ju en liten by det här som ligger längs med en gata och gatan är avspärrad så att man kommer inte längre än så här. Men det vi vet är ju att det är någon typ av åker, jordbruksmark där två personer arbetade igår när raketen slog ner. Och jag pratade precis alldeles nyss med en bybo som är lärare i skolan sedan 40 år tillbaka. Hon bor precis vid den här åkern och såg det här genom sitt fönster. Såg hur det small och den svarta röken som vällde upp. Hon berättade väldigt insiktsfullt eller väldigt känslomässigt om det här, hur hon gick fram sitt fönster och inte kunde förstå vad som pågick och såg hur människor kom springande och hur kort efteråt kom mängder med bilar som hon trodde var statliga eller myndighetsbilar för att undersöka den här platsen. Men själv vågade hon sig inte ut för hon var rädd och i chock över att två personer som hon kände då hade avlidit också. Mm. Finns det en oro för fortsatta liknande händelser? För Chevodov ligger ju bara 6 kilometer från den ukrainska gränsen. Alltså nej, de jag pratar med har inte uttryckt någonting sånt utan de är såklart i chock och oroliga och väldigt ledsna för det som har hänt men säger snarare att man känner sig ganska trygg nu, dels med att de polska myndigheter säger att det här var en olycka. Polen har inte någon förhöjd risk mot sig och de känner sig också trygga med att ha all den här polis, gränsvakt, militär som är här, att de tycker att det känns som väldigt betryggande att det är en så stor uppslutning av liksom den polska staten kommer hit och skyddar dem. Mm. Och det här inträffade ju igår och det har ju kommit motstridiga uppgifter om vem det egentligen var som avfyrade roboten. Vad är det senaste vi vet där, Natalia? Ja, där... Jag har ju varit här i byn och pratat med bybor så jag har faktiskt inte uppdaterat mig på vad som händer i världsläget senaste, om det kommer nya uttalanden från världsledarna. Men det senaste som man pratar om här i alla fall är ju det här att polska regeringen säger att det här var en olyckshändelse och att det inte finns anledning att befara fler attacker. Sen har det ju kommit andra saker från till exempel ukrainskt håll. Men här så litar man på sin president och sin premiärminister och tror på att det här var en olyckshändelse och det drabbade tragiskt nog den här byn och det här samhället och människorna som bor här. Men det finns ingen fara för deras liv framöver. Så känner de flesta som jag har pratat med i alla fall. Mm. Tack så jättemycket, Natalia Kasmierska, på plats där i Polen, alltså i den by där en robot föll ner igår och dödade två personer. Mer om det hittar ni på vår sajt aftonbladet.se. Tack så länge.